avokado! Hur många har vi av alla? Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra. Fyra stycken blå cirklar. Och hur många trianglar har vi då? Vi räknar. En, två, tre. Tre stycken gröna trianglar. Och hur många kvadrater? En, två, två stycken röda kvadrater. Men vad många stjärnor? Vi räknar. En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken stjärnor. Bra jobbat! Nu ska vi räkna hur många djur vi har. Vi börjar med grisarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken grisar. Och hur många kor har vi? En, två, tre. Tre stycken kor. Och hur många rävar? En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken rävar. Och älgarna? En, två, tre, fyra. Fyra stycken älgar. Vi räknar lite mer former. Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken blå cirklar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken gröna trianglar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken röda kvadrater. Och stjärnorna då? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju stycken stjärnor. Bra jobbat. Vi gör en till gång och då kan vi räkna lite djur. Hur många grisar har vi? Vi räknar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken grisar. Och hur många kor har vi den här gången? En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken kor. Och hur många rävar har vi? En, två, tre. Tre stycken rävar. Och till sist älgarna. En, två, tre, fyra. Fyra stycken älgar. Bra jobbat! Nu har vi räknat många djur och former. Hur många har vi av alla? Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra. Fyra stycken blå cirklar. Och hur många trianglar har vi då? Vi räknar. En, två, tre. Tre stycken gröna trianglar. Och hur många kvadrater? En, två, två stycken röda kvadrater. Men vad många stjärnor? Vi räknar. En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken stjärnor. Bra jobbat! Nu ska vi räkna hur många djur vi har. Vi börjar med grisarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken grisar.
Och hur många kor har vi? En, två, tre. Tre stycken kor. Och hur många rävar? En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken rävar. Och älgarna? En, två, tre, fyra. Fyra stycken älgar. Vi räknar lite mer former. Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken blå cirklar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken gröna trianglar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken röda kvadrater. Och stjärnorna då? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju stycken stjärnor. Bra jobbat. Vi gör en tillgång och då kan vi räkna lite djur. Hur många grisar har vi? Vi räknar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken grisar. Och hur många kor har vi den här gången? En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken kor. Och hur många rävar har vi? En, två, tre. Tre stycken rävar. Och till sist älgarna. En, två, tre, fyra. Fyra stycken älgar. Bra jobbat! Nu har vi räknat många djur och former. Hur många har vi av alla? Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra. Fyra stycken blå cirklar. Och hur många trianglar har vi då? Vi räknar. En, två, tre. Tre stycken gröna trianglar. Och hur många kvadrater? En, två, två stycken röda kvadrater. Men vad många stjärnor? Vi räknar. En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken stjärnor. Bra jobbat! Nu ska vi räkna hur många djur vi har. Vi börjar med grisarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken grisar. Och hur många kor har vi? En, två, tre. Tre stycken kor. Och hur många rävar? En, två, tre, fyra, fem. Fem stycken rävar. Och älgarna? En, två, tre, fyra. Fyra stycken älgar. Vi räknar lite mer former. Vi börjar med cirklarna. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sex stycken blå cirklar. En, två, tre, fyra. Fyra stycken gröna trianglar. En, två, tre, fyra.
4 stycken röda kvadrater. Och stjärnorna då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stycken stjärnor. Bra jobbat. Vi gör en till gång och då kan vi räkna lite djur. Hur många grisar har vi? Vi räknar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken grisar. Och hur många kor har vi den här gången? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken kor. Och hur många rävar har vi? 1, 2, 3. 3 stycken rävar. Och till sist älgarna. 1, 2, 3, 4. 4 stycken älgar. Bra jobbat! Nu har vi räknat många djur och former. Hur många har vi av alla? Vi börjar med cirklarna. 1, 2, 3, 4. 4 stycken blå cirklar. Och hur många trianglar har vi då? Vi räknar. 1, 2, 3. 3 stycken gröna trianglar. Och hur många kvadrater? 2 stycken röda kvadrater. Men vad många stjärnor. Vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken stjärnor. Bra jobbat! Nu ska vi räkna hur många djur vi har. Vi börjar med grisarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken grisar. Och hur många kor har vi? 1, 2, 3. 3 stycken kor. Och hur många rävar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken rävar. Och älgarna? 1, 2, 3, 4. 4 stycken älgar. Vi räknar lite mer former. Vi börjar med cirklarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken blå cirklar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken gröna trianglar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken röda kvadrater. Och stjärnorna då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stycken stjärnor. Bra jobbat! Vi gör en till gång och då kan vi räkna lite djur. Hur många grisar har vi? Vi räknar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken grisar. Och hur många kor har vi den här gången? 1, 2, 3, 4. 5. 5 stycken kor. Och hur många rävar har vi? 1, 2, 3. 3 stycken rävar. Och till sist älgarna. 1, 2, 3, 4.
4 stycken älgar. Bra jobbat! Nu har vi räknat många djur och former. Hur många har vi av alla? Vi börjar med cirklarna. 1, 2, 3, 4. 4 stycken blå cirklar. Och hur många trianglar har vi då? Vi räknar. 1, 2, 3. 3 stycken gröna trianglar. Och hur många kvadrater? 1, 2. 2 stycken röda kvadrater. Men vad många stjärnor? Vi räknar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken stjärnor. Bra jobbat! Nu ska vi räkna hur många djur vi har. Vi börjar med grisarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken grisar. Och hur många kor har vi? 1, 2, 3. 3 stycken kor. Och hur många rävar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken rävar. Och älgarna? 1, 2, 3, 4. 4 stycken älgar. Vi räknar lite mer former. Vi börjar med cirklarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken blå cirklar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken gröna trianglar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken röda kvadrater. Och stjärnorna då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stycken stjärnor. Bra jobbat! Vi gör en till gång och då kan vi räkna lite djur. Hur många grisar har vi? Vi räknar. 1, 2, 3, 4. 4 stycken grisar. Och hur många kor har vi den här gången? 1, 2, 3, 4. 5. 5 stycken kor. Och hur många rävar har vi? 1, 2, 3. 3 stycken rävar. Och till sist älgarna. 1, 2, 3, 4. 4 stycken älgar. Bra jobbat! Nu har vi räknat många djur och former.